Samuel Gustafsson står naturligtvis och njuter efter 3-0-segern nere i Malmö. Berätta om matchen ur ditt perspektiv. Ja, vi visste väl att det skulle bli... Ja, det var ju tufft motstånd liksom, och det är svårt att åka ner dit på bortaplan och vinna sådär. Så vi var väl förberedda för storm liksom. Och vi visste, eller vi... Peter pratade hela tiden om att vi liksom gör sin bästa prestation för året. Och det tycker han och det tycker jag att vi lyckades med. Sen taktiskt sett sådär så tog vi ner Simon ett steg liksom. Så det blev jag och Simon i höjd med varandra typ. Och det gjorde att vi blev 3-2 på mitten mot deras innermittfältare. Och det tycker jag var... Ja, det hade stor del i hur matchen utspelade sig, att vi blev 3-2 mot dem centralt på mitten liksom. Och du och Simon bredvid och Ivo låg och fiskade bakom. Bara skönt av brorsan precis bredvid. Ni vet precis hur ni rör er. Nej, men det blev ju jävligt bra eftersom vi kunde gnugga upp på deras innermittfältare, så de hade liksom svårt att styra saker och ting. Och så låg Ivo och bara täckte av. Och så tvingade vi dem att spela långt och då vann vi det mesta i luften och vi vann andra boll och kunde liksom spela oss loss. Och, ja, så det kändes bra. Och du bjöd på ett fantastiskt mål efter en riktigt snygg framspelning. Berätta om målet. Ja, det var en snygg framspelning. Sen var det ju bara att blunda och panga liksom. Men det är inte många millimeter till stolproten. Nej, det blev ett bra skott liksom. Men det var ju upplagt för serve, eller för smash liksom. Så, men det var skönt. Fira lite med fansen efter... Lite light-version av det ägg som han håller på med, men ändå visa uppskattning sådär, så det kändes bra. Du, det är tredje raka segern. Känns som ni är på gång. Nu väntar Falkenberg. Vad förväntar du dig på måndag? Ja, jag förväntar mig att vi ska göra en lika bra prestation igen. Jag hoppas det i alla fall. Och att om vi gör det så tror jag att det kommer leda till 3 poäng och ett bra spel. Samtidigt så vet vi att vi förlorade väl mot dem förra året på hemmaplan, så det ska till en ny prestation liksom igen sådär, så kan jag inte ta ut något i förskott. Du har spelat väldigt mycket i år och verkar vara i en riktigt bra form. Hur ser du på din egen insats nu de här sista matcherna och kanske framförallt här mot Malmö? Ja, det känns jättebra att spela på och växa med uppgiften liksom, som jag tycker att det känns som jag gör, och som sagt igår så kändes det väldigt bra med att vi blev övertaliga mot dem på mitten och att det underlättade för oss liksom, och det var bara att glida med och jobba på.